Låt oss då se på resultatet för Sverige. Ja, det ser fortsatt positivt ut. Vi är samma nivå som kvartalet dessförinnan. Det är en ökning med 7% av arbetsgivare som har för avsikt att anställa nu i kvartal 3. Jag skulle vilja börja med branscherna. Och där ser vi ju att de branscher som är med i en högkonjunktur, det vill säga konsult, finansbranschen och andra, ligger som en stark tillväxtfaktor. Även hotell och restaurang med den turistinströmning vi ser till Sverige. Så det är väldigt roligt. Det som då har lite större utmaningar är byggindustrin. Kan ha att göra med att det är sommar, men vi tror också att det har att göra med den brist på kompetens som faktiskt finns i många områden idag och som kommer med en högkonjunktur, och inte bara i Sverige utan även globalt. Och vi ser då på regionerna. Ja, de flesta regioner i Sverige ser faktiskt bra ut just nu. Skåne är ett sånt område där det är extra tillväxt. Och om vi ska hitta några utmaningar så är det väl kanske just nu i Stockholm och Uppsala regionen som ser en större utmaning. Och då får vi återigen se om det har med kompetensbristen att göra eller om det är sommareffekten. Ni som har följt det här ser också att vi följer den här utvecklingen internationellt. Kina visar fortfarande lite försiktiga siffror. Och det är väl inte så konstigt när vi följer vad som sker i Kina just nu. USA väldigt starkt, och det som är extra roligt skulle jag vilja säga, det är att alla länder som vi mäter i Europa visar positiva siffror. Och jag tror att vi ska se med god tillförsikt fram då mot det här kvartalet som vi har framför oss. Och så ser vi hur det ser ut i nästkommande kvartal. Så med det vill jag faktiskt passa på att önska alla som följer oss en härlig sommar. Och så ses vi i nästa kvartal.